Välkomna till en ny video. Vad vi ska göra? Det är Elin som får förklara vad vi ska göra. Nej, den där för fan. Tala, vad ska vi göra imorgon då? Vi ska handla någonting. Och vad ska vi handla då? Vi ska bara shoppa typ. Men nu ska jag, tänker jag, klippa mer av en lugg. Jag filmar. Ja. Gå in och följ. Ja, prenumerera. Jag har typ 3000 prenumeranter, tror jag. Om jag inte minns fel. Men strunt samma, nu ska jag klippa mer av min lugg. Jag har klippt den hos min mamma. Jag kan lägga ut bilden. Lägga upp bilden. Bilden eller bilden av fan man har. Hur i helvete gör man här? Står den ens bra här? Jag vet inte. Nej, det gör den inte. Så ja. Men fan, ingen bra vinkel. Huset är åt helvete och vinkeln är likadant. Hur fan ska det här gå? Jag vet fan inte hur jag ser ut. Jag ser ut som en... Jag vet inte vad. Okej, jag tänker ta en liten del här. Fan, det åker fan ner. Det är massa hår här. Ska bara klippa av helt så här. Vad nyttig gör jag? Jag kommer ha nytt utseende nu 2023 med luggen. Alltså på riktigt. Det här kommer bli nytt utseende. Det här är nytt utseende nu 2023. Jag kommer se... Ah, nej! Mitt hår! Han har lunda ut. Tilla. Ja? Det här kommer inte mötas direkt. Jag bara klipper av känsla. På känsla typ. Vad tycker du om det här då? Oh. Jag vet fan. Klockan är 12:47. Nej. Jo. Nej. Nej! 20:47. Alltså ser ni? Det här kommer bli lugg. Alltså den här luggen kommer bli helt annorlunda. Jag vill klippa fan. Kommer det bli av så mycket hår. Ser ni? Alltså. Jäklar vad snyggt det blev. Ja, faktiskt ändå. Visst blev man inte snygg i det där? Och jävlar, nu syndes jag. Där får du fan klippa bort. Vad tycker ni? Jag måste rätta till här. Typ några centimeter. Jag vet inte om det är några centimeter, men... Nu andra sidan. Jag kommer inte mäta mitt hår så här exakt. Men jag går på känsla liksom. Hur mycket jag vill klippa eller hur... Oh my god! Det går att gömma det lite. Det där blev ju snyggt. Det där ser ju fan jättekonstigt ut. Åh nej. Åh nej, mitt hår.
Halloween då? Det här är helt sjukt! Alltså det här är så kort. Det här är så kort, ser ni? Det, alltså, nej. Hur är fan? Okej, jag tror att alla frisörer här kommer... frisörer... Jag tror alla frisörer kommer typ mörda mig nu när jag klippt lugg. Alltså! Åh, herregud. Men då, den här är fan kortare än den på vänster sida. Nej! Okej, den här är fan... Nej. Jo, den här är längre. Den är fan längre än den här högra. Nej, vänster var det. Den här ser så konstigt. Nu, det är utseende 2023 hörni. Nu jävlar. Så jag ska säga fan för jävligt ut. För en gångs skull. Och där. Om man utan glasögon. Hur i helvete ser jag ut? Tänk, nej jag kommer ha tillbaka till skolan efter lovet och efter den här veckan. Men farfar kommer hit imorgon. Kommer han se mitt nya jag? Åh nej. Tilda, vad har jag gjort? Alltså, vad har jag gjort? Vad har jag gjort? Det ser fan... Alltså, nej, alltså... Bra klippat, Elin. Jo. Alltså... Men det blev ändå lite snyggt. Nej, det ser fan jättekonstigt ut. Alltså, vad har jag gjort? Det här ser ju konstigt ut. Men då, är det här lika långt? Nej. Den vänstra är fan fortfarande längre. Det är fortfarande längre än den vänstra. Fan. Tänk om den vänstra blir kortare också. Är den lika långt? Jag vet faktiskt inte om den är lika långt eller inte. Ser ni? Mitt nya utseende 2023 är här. Kommer bli i alla fall, det vet jag. Ser ni? Det här är helt sjukt. Vad fan Tilda? Det här är helt sinnes. Hur ska det här gå? Åh nej. Tänk om jag kommer gå runt där på stan imorgon. Tilda, jag kommer gå rätt på det här på stan imorgon. Fan, Tilda. Alltså, nej. Så går det när man ska klippa sig själv, hörni? Jo. Alltså, allt det här. Okej, lite till. Jag måste rätta till här. Elin, titta in i kameran. Alltså. Åh, herregud, jag skäms. Men det sitter in i kameran. Var den här bra, eller? Mm. Ska jag klippa ännu mer? Eller var det här snyggt? Okej, ni får kommentera. Tycker ni det här är snyggt? Jag vet inte vad jag själv tycker. Men vad tycker ni? Tycker det här kanske är snyggt? Det här kanske ska se ut så här. Ah, det här är inte nya. Men det var snyggt utseende. Om du har ett hårband till. Ja, faktiskt. Ah, wow, det här är mitt nya utseende 2023. Följ mig nu, för att alltså, det är jättemånga som inte följer mig. Du lägger typ aldrig på text i YouTube. Tilda lägger aldrig upp på YouTube. Men det gör jag inte heller förresten, men jag gör ofta en titta. Jag kom in! Jag har nej, titta. Jag kan inte lägga upp någon. För att jag har inget konto än. Det ska jag fixa nu. Mm, gör det. Nu går vi. Nu klipper inte du mig. Varför? Nej. Jag har förlorat allt det här. Jag har förlorat allt det här året. Hör ni? Alltså! Det här är helt sjukt. Det här är helt...
Du har fortfarande hål på toaletten. Rackars bananer, hur ska det här gå? Jag har ingen aning. Jag tror jag har klippt klart luggen nu faktiskt. För det här är helt sinnes. Kan inte gå runt i så här kort lugg. Alltså. När jag får vänja mig med den. Det kommer nog inte att inte synas, eller? Om man gör så här. Syns det ens? Ja, det syns väl. Det är typ gardinlugg, jag vet inte. Jag vet inte vad jag ska säga. Det är annorlunda vid min lugg. Det här ser konstigt ut. Alltså. Oh, herregud. Men här ser ju ganska bra ut då, eller? Fan, vad har jag gjort? Vad har jag gjort? Vad har jag gjort med mig själv? Jag har gjort om mitt utseende totalt. Alltså. Oh nej. Alltså, hur ska det här gå? Hur ska det här gå? Varför har jag gjort det här? Det här är fan jättekonstigt. Okej, kommentera om ni tycker det är snyggt eller inte. Jag tycker det är ganska snyggt ändå, kanske. Nej, jag vet inte. Jag måste börja att vänja mig med det här korta luggen. Fan. Men det syns ju fan inte. Glöm inte att prenumerera och så. Hej då!